Ja, första testen med nya GoPro-kameran. Jag har väl haft en sån ganska länge, men hade inte blivit av, men nu är det dags. Idag tänkte jag testa mest hur kameran funkar med olika tillbehör som jag har köpt. Det ska bli spännande att se. Det skulle vara jäkligt kul att se ifall man kunde få någon liten fisk också. Har fiskat nu i, vad blir det, ungefär 4 timmar. Tog en gädda nästan på en gång. Sen har det varit väldigt segt. Har hittat mycket troligen abborre på lodet, men nog har inte velat haft någonting. Något enstaka pet bara. Sen nyss, precis när jag la till här, när det blev lite lugnväder, så fick jag en borre på 33 cm i alla fall, som var helt okej. Okay. Sen ser jag på lodet här nu att det är lite fisk som står här, så jag ska testa och köra lite här, får vi se. Jag ska börja med att testa att köra med bröstselen som jag köpte. Så får vi se hur det funkar med den. Yes. Ja, då kör vi några kast, får vi se hur det funkar. Det är mycket som kommer med i bild och inte. Ja, testade filmen när jag kör lite båt. Får vi se. Det ska bli lite spännande att höra hur ljudet är när jag pratar samtidigt som man drar på lite mer. Det var inget dåligt fint eko som var på ekolodet där uppe, såg jag. Där, nu så. Jävlar. Snyggt.